Sen gick jag över mer och mer till vanlig fläskfilé, nöt och köttet där. Spett. Ja. Så originalet egentligen är ju vad man nämner. Är du lyssnar inte så van. Nej. Jag försöker få dig bildad. Jag tror inte att jag blir så bildad. Det är som pommes frites, det är många som tror det är franskt ord. Och det är att man kokar potatis i pommac. Jaha. Ja. Det kom du på nu. Vad duktig du är. Innan man friterar.